Det handlar om ett gammalt diskotek som jag skrev om, som vi brukade gå till. Och vi var ungefär, hur kan jag varit? 15. I alla fall så, detta stället gick man till för att dansa, ha kul, träffa kärleken, snacka med kompisarna. Men nästa kväll slutade nästan alltid med. Vi kom fram och sa såhär, typ. Vad fan, du har ju för tajta byxor på dig, eller typ. Ja, du har, varför har du så långt hår på dig? Man bara, jag vet inte, jag har bara sett, typ. Och så slutar nästan alltid med att man får bara lägga benen på ryggen och springa allt man kan därifrån. Eftersom alla kan ju se. Ja, jag tar ju inte ner någon direkt. Så. Men i alla fall, denna låt gick jag hem och skrev. Den heter Palace Station! Yes.